Hallå Blue Logo Game och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag sitter jag här med min kompis som är här, det är Torbjörn. Hallå hallå! Hoppas allt är bra med dig Torbjörn! Idag ska vi göra det här. Hallå Blue Logo Game till GG och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag är det alltså två dagar i rad vi laddar upp. Och det här är en fan favorite från er. Alltså när jag reagerar på Fortnite-klipp tycker ni är sjukt sjukt kul. Och jag tänkte att jag sätter mig och gör det. Och det roliga nu tror jag, för annars kan det bli lite samma när man reagerar på klipp liksom. Att ja, oho, någon ramlade dit. Grejen är, i och med att jag inte har spelat på så länge, så är det ju dels sjukt mycket klipp jag inte har sett, så jag kommer aldrig se double här. Och det är mycket grejer som liksom har hänt i Fortnite som jag knappt har koll på. Så jag tror faktiskt att det här kan bli riktigt, riktigt roligt. Om ni tycker om det här, så får ni såklart droppa en like på det. Det blir alltid sjukt, sjukt mycket om ni vill göra det. Ni får inte heller glömma att checka in gårdagens video som var då en Fortnite-video som var lite längre, där vi bara satt och spelade massa matcher och sen la vi upp det. Och det var kul att många av er tyckte om det. Det var väl 400 likes på videon, vilket är galet med tanke på att kanalen har varit så inaktiv så länge liksom. Så det var ju verkligen jättekul. Så stort tack till er som kollade där. I alla fall, så vi ska kolla på New Insane Editing Tricks. Och det finns hur mycket Fortnite Funny Moments ute som helst som man skulle kunna kolla på. Men jag tänker vi behöver inte lägga upp det varje dag. Men i alla fall, vi drar igång. 3, 2, 1, bam! Ska vi helt enkelt se vad som händer. Han har ju då den nya fyrhjulingen, lyfter så in i bomben! Okej, med sniper, det där är så det... Wow! Vänta, va? Vänta. New editing peak trick. Vänta, vad, hur kan han peaka nu? Okej, den där snipen var helt sinnes. Just det, var fine. What? Okej. Sen då? Okej. Hur peakar man nu då? Sen då? Ah, det där är ändå... Men det där är... Oj, oj, oj. Det är smart. Men, alltså man kommer ju aldrig göra det någonsin. Det funkar med vilket material som helst, absolut. Men man kommer ju aldrig göra det. Och sen antagligen kommer de persa det hur snabbt som helst. Så det inte kommer gå att göra så där längre. Man kommer ju aldrig sitta... What do you mean? Look at my stream right now. What are you talking about? What are you talking... No, look at this. Vad är... Det där är en glider. Det är det, va? Okej, vad händer då? Han kastar ner där. Då ska vi se en granat ner i... Åh, han var ju så körd alltså. Okej, vänta, det är såna. Wow, är det något som har samlat på sig? Hur mycket? Det där måste vi ändå testa ju. Jo, det där måste vi typ testa. Det där var ju helt sinnes. Tänk om vi bara skulle en hel spot bara titta typ i playground med... För det är zombies i playground också, va? Och bara liksom... Bara liksom se hur många zombies kan vi samla ihop. Det hade varit fett kul ändå. Det där var ju stört dock. Går du ner här, eller vad händer? Han tar en kista och bam. Det är lättare att ramla ner en zombie än något nu. Okej. Okay. Alltså det där på något sätt hade ju varit så typiskt mig. Alltså helt, helt sjukt typiskt mig. My friend's trap, okej. Okay. Ah, det där. Okej. Okay. Vad bra. No. Han borde inte kunna dö. Okej, nu ska vi se vad som händer då. En dörr. Se om det kommer någon. Please make it happen. Han kommer ju dra ner före alltså. Det där är ändå sjukt. Wow. Jo. Det där är ju commitment. Ja, de har bara 12 minuter kvar. De där har samlat så länge alltså. 12 minuter kvar. De har stått och gjort det i 40 minuter. Alltså den nya grejen med... So many kids on me. Oh my god, I know right. I'm on 2 HP. Okej. I was in my own little. Vad händer? You know what? I'm out of here. Oh, de här skriker. Vad händer? Men oh my god. Okej. Okay. Det kanske var lite kul att det failade. Men vad är det? I'm out of here. I'm out of here. Men vad gör de här skriker? 9 pers kvar. Och så kolla här då.
Det här är ju det som är mest random av allt. Okej. De flyger, akta. Åh nej, de åker in i stormen igen. Lätt. No! Vänta, de klarar sig. Det där är helt sinnet att de klarar sig. Wait. Yeah. Oh no, they can't. What? Wow, he won't let him build. Okay, final circle. Yo, wow. Everyone's just dying then. Vad är oddsen på att den cirkeln? This is, look at this. Look at this. This is just a fucking RNG fest. Who has the most health? Look at everyone bumping into each other trying to hold zone. Det är ju helt sinnet. Vinner han då med 50 AP? Det borde han ju inte göra. Nej, han kommer dö. Han är körd. Åh! Åh! Det var någon annan. Någon annan som bara stod där och chillade. What? Han bara stod där och rollrelaxade ju. Okej, okay, peekaboo. Och nu då? Kommer det fler rullade? Åh. Yo! That aim though, det där var stört. Vad ska jag göra nu då? Kör över en zombie. What? What? Alltså grejen är, det kan inte, sånt där kan ju inte hända om det är så att de lägger in den funktionen. Varför är det alltid så mycket troll på konsol? Det är helt sjukt. Det är ytterligare konsol på Xbox, ska vi se. Bam! Nej, se inte att han får en träff med den där. Det är helt sjukt i så fall om man plockar någon med den där. Det är bara helt sin... Vänta, har de satt... What? Here, put voice over. Put my voice over. Ja, men de här har ju tappat det. Så är det ju. De här... Ah! High distortion. Ska vi se vad händer? Send me somewhere. Ska vi se. Där, nej. Jo, han krigar mot zombies. Oh, let's go! Han har Dakotas sinne sen då. Oh, dope. En pumpa IRL. Eller i Fortnite. Gigantic pumpa i Fortnite. Det där är det sicke. 8 HP. Ursalti. Ursalti. Ska vi se vad är det som händer då. Bygger upp med ramper. Kommer han. Okej. Okay. RPG. Plockar han honom. No! What? What? Okej, okay, nu är det ju deluxe alltså. Det där är ju deluxe Halloween. Det är ju så mycket Halloween det går att bli. What? The running man också. Okej, vänta nu. Dubbla såna där. Distancia focal. Okej, det är på fransk, spanska, någonting sånt. Kan man åka hela vägen upp med drönarna alltså? Okej. Där är alltså en. What? Och den andra som är i loot. Är någon annan som har hittat den någon gång eller? Vänta, vad är det för pickaxe? Har han en... Blir det en dubbel typ eller vad händer? What? Oh my... Det där är ju sjukt att jag sett det. Ah, den har fastnat. Lätt att den lyckas... Nej, oh. Det går alltså att döda han ändå alltså. Det där är ju sjukt. Jo. Vänta, wow. Men borde han inte? Ja, jag sitter, jag säger inte. Nej, men det här är mest skillade jag någonsin har sett i Fortnite. Vad i? Nej, men. Och så bara fortsätter han såklart. Det kommer vara ett klipp här liksom som håller på ett tag kanske. Ja, vi drar fram lite grann. Han tar sig alltså hela vägen igenom. Det är ju helt sinnet. Nu är han nästan framme. Nu kan vi kolla härifrån. Han har två snäck kvar. Ja, men du. Och nu bara... Hör han? Nios, nios, rasintrap.
Ah! Han hade alltså 37 stycken försök, den andra killen. Och det där var first try för honom, eller? 130. Åh, oh, det där är helt sinnes. Team GG, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte om den, glöm inte att droppa en fet like på den. Om ni vill se fler reaction-videos. Vi skulle även kunna reagera på annat på den här kanalen också. Bara ta fram något roligt klipp och kika på om det är så att vi vill göra det tillsammans. Ni är grymma i alla fall. Jag hoppas ni hittar något annat skoj att kolla på nu. Gå in och checka alla andra i 154. Och sen så är det nämligen så att från och med december kommer vi relauncha vår merch. Så det är därför inte det finns ut just nu. Jag vet en del har skrivit mina kommentarer och så vidare. Vart är Team GG-tröjorna också? När kommer de tillbaka? Kommer de också tillbaka då? Och då finns den röda kvar då, vilket är grymt. Och sen kommer jag väl lansera ny 154-merch. Så var redo på det. Jag är sjukt taggad. I alla fall, vi hörs förhoppningsvis redan imorgon med en ny video. Ni får det grymt i alla fall. Ella Blula, good game och booyah!